Nu ska vi gå på Game of Thrones, House of the Dragon, säsong 1, avsnitt 2. Vad hände sen? Ja, det började med att Marcus han gick ner på knäna och blev huggad med sina pung framför Damon. Nej. Nej, what happens before was Rhaenyra's well, you see with her fly with the dragon, it was very nice and very good for you. But overall, it was about that they were having a son that's supposed to be the king, but something happened. The mother could not deliver because of something about the birth, and the king made a choice to operate her with her stomach, which made her lost too much blood and died. But in the end, he lost also his son, and then it was depressing. And then his brother Damon is taking advantage of it and want to be king. But he was very angry with him, of course, and sent him to the battlefield. So now his daughter Rhaenyra is the new Iron Throne. So it's gonna take over. Så ja, stora sak. Skapligt. Ja, att jag sa det tidigare på svenska var jag sa nu på engelska. Let's go! Woo! I really like the theme, of course. Ooh, det här sången kommer alltid alla säsonger i Game of Thrones. Ja. Hur många säsonger? Eller hur många? 9. Jaha. Det är alltid den här sången. Jag blir alltid trött på det för den är så fantastisk. Vilken är den bästa säsong du har tittat på? Ja, det är svårt att välja, men jag kommer inte ihåg vilken säsong det var. Jag bara frågar. Men sista säsongerna bort. Ja. Mest för att de inte följde boken. Har du läst boken? Nej, men inte följde boken, men de hade ingen bok. Nej. Så de ville avsluta serien utan bok. Det blir så här. Följde inte författarens bild. Ja. Man måste ha en grund, du vet. Ja. Om man ska följa om en bok. Inte göra en egen bok. Nej. Men alla filmer har ju en bok, eller? Nej, inte alla på filmen. Men om du tog från en bok, då måste du basera på den boken. Ja. Speciellt om det dessutom är den magiska biten. Inte göra till din egen. Nej. Ooh, it's very nice of this intro. Ooh, very nice intro. Ja. Not nice. Det är så krabbel. Ja, det är krabbel. Den kan komma in i vår mun också. Åh. Oh. Ouch. Ah. Ja. Du vet, krabbor äter också vår kött om du visste. Ja. Eller? Jag vet inte, jag är osäker. Jag är så väldigt tråkig. Man kan äta dem det öppet, sure. But he was ill for some time. He passed in peace, I hope. Yes, Your Grace. He was found to have passed gently in his sleep. His remains are being prepared by the Silent Sisters. The succeeding Lord Commander, Sir Harold, would like to make... Ja, väldigt intressant äckligt. Men det är så det är krig faktiskt. Ja. Döda kroppar finns det överallt. Ja. Kommer massa flugor och krabbor och snäckor. Four ships have now been lost. The last one was flying my banner. The Stepstones have now grown into a conflagration, yet you sit here and dither about court business. If you've something to discuss, Lord, I want to know what is to be done about my ships and my men. The Crown will compensate you for your ship and crew and make an offering to the men's family. I don't want compensation. Vet han? I want to seize the Stepstones by force. Jag är så dålig på den här namn så att det... Jag kommer bara ihåg den där, eller Daenerys. Damon och Rhaenyra. Det är som med stjärnan i princip. Den här sjungen kommer inte ihåg vad han heter. The Seven Kingdoms have never entered open war with the Free Cities. Were that to happen, the losses would be income. Det är hon är Rhaenyra.
Ja. What reason does the crab feeder have to fear us? Krabbmaten. Fruktansvärt. The king's own brother has been allowed to seize Dragonstone and fortify it with an army of his gold cloaks. Damon has squatted there for over half a year without even a protest from the crown. I'll caution you, Lord Corliss. A seat at the king's table does not make you his equal. I have acted, Corliss. I've sent envoys to Pentos and Volantis to see if we might find common cause. Ships and men are at the ready. The stepstones will be settled in time. You have Dragonriders, father. Nej, jag tänkte säga varför använder inte hon drak eller varför använder inte drakarna? Send us. It isn't that simple. Renera. Renera, så. Det är lite svårt att uttala den så. Renera. At least the princess has Inte Renera eller Renera. I only meant that we should at least... Perhaps there's some better use for the princess's talents. Why don't you take the princess to see about the new King's Guard posting, Lord Commander? A fine idea, Your Grace. Ja, när de inte litar på att hon kan gå ut i kriget. Nej. Bara säga fan tjejer, de kan inte göra så mycket. Så. Ja, för det är nackdel när man backar ut sig. För då går det ut som att det sju bara huvud syns bara. Ja. Step forward, Sir Desmond. Nej, det kommer inte orka. Son of Sir Royce Caran, Sir Desmond has proved strong and steady in both the tourney lists and without. While traveling through the King's Woodlands with King's Landing, Sir Desmond recently brought a would-be poacher to justice. You might thank him for his loyal service, Princess. We thank you for your loyal service to the crown, sir. Sir Ryman Mallister, son of Lord Lyman Mallister of Seagull, winner of the melee at Cider Hall. He was the last mounted of 3 and 20 knights. Sir Ryman was knighted at 8 and 10. How many of these knights have combat experience? Beyond capturing poachers. Sir Kristen Cole, son of a steward of the Lord of Blackheath. Be welcome, Sir Kristen. You saw combat in the Stormlands. Dornish marches, Princess. I fought for a year as a foot soldier against the Dornish incursions. Sir Arlen Dondarrion knighted me after we razed 2 of the watchtowers along the Bone. I choose Sir Kristen Cole. Let's not be too hasty, Princess. There's no doubt Sir Kristen is a fine warrior, but houses such as Crickle and Alistair are important. For instance, is the prime defense against reavers from the Iron Islands. Because men are tawny knights. My father should be defended by a man who's known real combat. Should he not? Of course, Princess. Ja, vad är det? And Sir Kristen's investiture then. Du. Nu måste planeras strids, vilka som är erfarna ute i strid, vilka som är typ lojalitet till kungen, och vilka ska man använda till att gå ut, skicka till, ja. Much like Dragonstone. Ja, en plan. Ja, en strategi. Lived here, the volcanic face, closest to the source of their magic. Yay! This was the Anogrion, Anogrion, okay. where the blood mages worked their craft. It is truly wondrous what you've built.
Oh. I only pore over the histories and provide the plans. The stonemasons built the structures. Jag ser bara till de som gör det här jävla slottet och allt det där, för det är fantastiskt. Ja. De där gjort av papper eller... Det är lite cement också. Det ser ut som det är lite papper och cement. Maybe large enough to span the seas of the world. Ja, nej, det är bara cement, så som det är inget papper. Eller visst det är så. Ja. 7 helveten. Ja, det är väl kanske, det är inget papper. Nej. Papper går inte sönder när man tappar sådär. Tell me, how is Rhaenyra? What do you mean? Well, these days she doesn't say more than a few words to me. I think she might find it difficult to discuss personal matters. It will take time. It did when I lost my own mother. I wish she would approach me. What if you... Jag vet att han är en kung och han ska fortfarande vara så här uppe, så att han oavsett om han förlorar sin egen fru ska han inte vara för svag, men det är så här, han måste ha förståelse för sin dotter, förlora sin mormor på grund av hans egna val. Men det var lite så här att han skulle förlora sin egen båda två eller försöka skära ut barnet så här. Ja. Så att sen vet jag inte om det var någon garanti om mamma skulle leva och hon stod där bara. Ja, det, jag tror inte det tar mycket stryk också, så att jag vet inte om man på den här skulle klara sig då eller. Nej. Så att det är ju det så att. Ja. Så han valde mest att skära ut henne så att hon blödde bara, det är smärtsamt, men det ledde bara till barnet dog såklart. Ja. Nu skulle ha haft en bror, men... Ja. Already they tried to marry my father off and replace me as heir. Eller hur, Pippi, du vill också ha en syster. I know they're marrying a plot and secret councils and I'm sent away. I cannot worry at the matters of lords and kings, Rhaenyra. If your father were to be married. Ja. Så du ska ha när det är riktigt kallt ute. Massor av ljus stakar över runt ett björkträd. Your father loves you. He chose you for his heir. Som He didn't arving, ja. choose me, he spurned Daemon. Du är fortfarande en prinsessa, men det kanske inte lika tronen, men ja. Jag trodde hon blev utvald till tronen, men det trodde tydligen inte. Men... Nej. You love me. Vad ber Marcus nu? Du som ber alltid. Nej, framför ljusstaken. Vi har ju ingen vän nu. Ja, men skaffa. I find this is a way to be with my mother. Here in the quiet of the septic. I feel close to her. Mm. I know it sounds Om foolish. du är varmt det där blir. I don't think it's foolish. Jävligt snyggt att tända varenda en av dem som var som under ring så här. Ja. Sen är det så jävla varmt också blir det. Tror jag. If not for me, Ja. then perhaps for them. Ja, det är blockljus. Så jag tror inte vi så varm, men vissa tar ju bara saker. Ja, jo, jag tycker What do I say? Whatever you wish. It's only for you and the gods to do. ganska snyggt palats, om man säger så. Ja. Men det är fint.
I want him to see me as more than his little girl. Mine own father does not know the language of girls either. Till idag är det problemet också, ja. Tyvärr. I know the time Att de flesta pappor tänker din dotter som att det vore din flicka bara typ. Inte som, ja, som det kan vara din egen son på ett sätt. Lika förtroende som son och dotter, alltså. Att du inte har samma förtroende, typ så här. Till exempel, du tror mer på att din son ska kunna göra bättre än vad din dotter gör, så här, typ så. Man jämför. I'm glad we could meet. No tempers ran hot. I wanted to assure you how Det är som din pappa skulle tro att din syster skulle inte hantera jordbruket, hon är en tjej, till exempel så. Och sen, ja, typ som skulle sådär. Det är lite såhär, man spinner fast bara för att jordbruket var från början mest herrar som startade väl, de jobbade hem mest hårt med traktorer, bla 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 och allt det där. Och kvinnorna tog hand om barnet och allt det där så här. Nej, det var att kvinnorna tog hand om mjölkningen och djuren. Vi tog hand om fältet och fodret, hanteringen. Oftast. Jag tänkte längre bort sen när det var bara att mannen bara arbetade och kvinnorna mest hemma. Det var som jag som... Då var det att... Nej, men det är ju sådana där när man tänker så som far, alltså. Ja, men det är inte så mycket nu. Det är inte ingenting. Nej, ja, det beror på. The king's brother, so disinherited, has claimed the Targaryen seat on Dragonstone without challenge. And now a foreign power has established a colony in our most critical shipping lane. You paint such an aspiring portrait of my reign, of course. It is an honest one, cousin. At the moment, the crown is perceived as being vulnerable. And a blind incursion in the stepstones is the only way to demonstrate that we are not? To elude a storm, you can either sail into it or around it. But you must never await its coming. Do you have a specific course of action to propose, my lord? Tycker du att man ska stå vid så här, om vi säger att vikingar, då är det typ nordiska män och kvinnor till exempel. För det är i princip det är inget annat typ av människor annat. Ja, från Norden, alltså, om man säger så. Det är som att det är inte från Asien eller så, något liknande, man säger så. Eller från... Jag vet inte vad jag är vid vikingatiden. Det var väl inte bara i Sverige, det var väl inte bara i Europa också. Så att det... Jo, i Europa så, men det var aldrig så här typ, om man säger från Asien. För Asien har ingenting med det att göra egentligen, så. Det vet jag inte, jag har ingen aning. Nej, men som jag förstår är det ingenting med det. Ja, den delen har jag inte läst på. Så. Nej, inte heller, men som man har sett på filmen så då är det ingen Asien-person som är det. Så som det var aldrig en Asien som var i viking. För vi är ju inte vikingar den tiden, som jag förstod. I alla fall, när man blandar ihop dem och lägger till en person som inte har någonting med den historien att göra, om man säger så. Eller typ grundläggande information, om man säger så. Nej. Nu för tiden med filmen lägger man till en person bara för att vi lever i ett samhälle där tjejer ska vara där. Men förr i tiden så var det inte så. Men man lägger det där. Ja, nu bara för att anpassa, men det är rätt att göra så när man ska förklara hur det var förr i tiden. Det är lite så här, vi vet inte vad som hände förr i tiden heller, så det här var vad folk tror hur det var som hände. Och se, så jo, men vi pratar förr i tiden så pratar vi också om en bok som är baserad på det. Ja. För just nu var de har lagt på de här Targaryen som är, som du ser själv, är bara vita hår. Ja. De ska vara baserade bara på bara vithyra personer. Ja. Enligt boken. Det ska inte vara något annat. Det är det som han har gjort. Det är hans fantasi. Ja. Nu ska vara filmen tycker att vi vill lägga till en mörkhyad person. Ja. För jag är lite trött att se bara vit person. Ja, så det... Tycker du att det är rätt man gör så när man inte följer boken så här natur, om man säger så här, jag bestämmer mig att det ska vara så här. De här rasen eller de här människorna ska se ut så här och de här människorna ska se ut så här. Sen om någon ändrar sig på dig bara för att du tycker att det är tråkigt att du bara har en färg. Det tycker jag att det spelar roll. Nej, för vissa spelar stor roll så här, att man förstör så här, ja, grunden alltså. Ja. Att det var så från början. Men sen ändrar de det bara för att anpassa till samhället. Ja, och det är ju... Mhm.
Något dark. Du vet för att... ja. Du vet förr i tiden då använde man larver för att såret, vet. Ja. Sugs ut såret, vilket var... Fingret? Vad har han gjort i fingret? The maggots will remove the dead flesh and hopefully stop the advance of the rot. Jag vet att det var förr i tiden också så, men fy fan, nej. Jag kan inte tänka mig nu. Föreställ dig att du ska hålla ditt sår som du nyss blödde, Marcus, och lägger det i massa larver, så Marcus bara... Ja, det kanske en framtid. Framtid. Vi säger... De pratar om att det är småklipp, de har ju börjat äta småklipp och så. Kanske blir där med att de ser att tekniken går framåt och sånt, och då kanske vi testar larver. Ja, du kan testa med en ko som slickar på din sår, så kanske det hjälper. That is what I'm doing presently. So, what is your advice, dear Otto? The Lady Lena is young, your grace. Indeed, but the wounds made by the Great Council still linger, my king. A match with their daughter would go a long way towards sealing the breach. And uniting the two great Valyrian houses would certainly signal unity throughout the realm and beyond. The Grand Maester's reasoning is sound. I do fear what Nero might think. What does it matter, your grace? Her mother has passed. Her father must propagate the royal line. Ska man låta två andra familjer ta över bara för att de tycker att det är rätta vägen? Än att lyssna på dina rådgivare eller lyssna på din dotter? Hur skulle du göra? Till exempel om din pappa lyssnar mer på Sömna Sparbanks rådgivare om det där, men du tycker helt annat för femma. Tycker du pappa gör rätt att lyssna på dem än på dig? Om man säger så. Om kungariket här, nu har inte kungariket. Nej, så det, jag kan inte... Nej, men alltså nu får jag bara vad du tycker alltså. Men ska man tycka vad sin generations barn säger eller lyssna på dem som ska vara experter? Nej, det ska ju lyssna på båda, men det är ju en... Men i den här tanken så är det mest vad kungen tycker. Inte vad barnet eller vad rådgivaren säger. Jo, men det är det som man måste välja. Only for a short time before he died. When Valerian died the last. Men jag skulle helst, om jag var han, skulle jag helst prata med hans dotter om det där, se vad hon tycker också. Inte bara ha det här gömt bara så här. Och överraska henne om det här. Some would say too large for our world. Do you know where she nests? I'm sorry? Do you know where Vhagar is now? The Dragon Keepers believe she made home somewhere on the coast of the Narrow Sea. The workers at Spice Town report hearing her song at times. They say it's a sad thing. I imagine even dragons get lonely. Ja, nu har de i en grotta för att typ fängsla. It would be a great honor to join our houses as they were in Old Valyria. I would give you many children of pure Valyrian blood so that we might strengthen the royal line and the realm. Is that what your father told you to say? Ja. What did your mother tell you? That I wouldn't have to bed you until I turned 14. Nej! Jag vet att de gör så för att förena så här och de stycker tillsammans och säg så dottern. Du ska ge barn till den här äldre kungen. Jag vet att det här var förut till mig och mycket sånt, men säg fasiken. Ja. Men så din mamma säger till dig, Marcus, säg så här exakt. Och du ska skaffa ett barn tillsammans med henne. Så att ni kan få ett bättre hem, bättre så här, vet jag, vidare. My father is a king. It is his duty to take a new wife and strengthen his line. I did not ask for less than politics. I asked whether this bothers you. Lena is your daughter, princess. Does it bother you? Of course it does. But I understand the order of things. I'm not sure you do.
Ja, du. If you mean to elicit some anger from me, you should know that you're failing, princess. Quite the opposite. Whether it's to my daughter or to someone else's, your father will remarry, sooner than late. His new wife will produce new heirs, and chances are better than not that one of those will be male. And when that boy comes of age and your father has passed, the men of the realm will expect him to be heir, not you. Because that is the order of things. When I'm queen, I will create a new order. Oh, I wish that could be Rhaenyra. But the men of the realm already had their opportunity to appoint a ruling queen at the Great Council, and they denied it. Ja, för inga prinsessor eller drottningar eller till och med idag kan ha mer makt än kungar eller text. Till idag, så det är lite olika så. Det är till idag vi tjejerna har mindre lön, de får inte mindre, de har mindre hjälp än män, eller mer möjligheter än vad män har. I jobbarbete också så här. I alla vänder så kan man säga så. Det är väldigt noga med sånt. Vad beror på vilket kön du är. Beroende på vad du får arbeta eller vad du får göra. Det har jag ingen aning om hur... Nej, men det är ju så. Sen finns det också en del utav Sverige som beroende på, som har kommit till den nivån också väl på sätt. Vad en tjej ska göra och vad en kille ska göra. The small council is urging me to remarry. Seems the realm wants for a new queen. Ja. A good and kind queen will give comfort to your subjects. Men man ska välja sin dotter för sin nya... Ja. Tronen skulle många emot henne. Ja. För det är ingen som litar på en dam eller drottning att ta över tronen. Nej, vi har svårt, inte vi, men just den tiden och kanske till och med idag. Man har ingen tanke tänker på att en tjej eller en dam ska vara typ den som ska bestämma. Alltså. Nej. Om man tänker på det är annars så har det inte gått så bra. Om man säger så första kvinnliga så verkar inte många gilla det just nu. Nej. Så att det finns en anledning till att man inte vill inte en kvinnlig eller en dam ska vara typ förebilden. På vissa punkter alltså. Ja. Nej. Men för det betyder att man ska ge dem chansen. Nej. Sen om de inte vill ha får gå vidare. Ja. Man har depression. Jag gillar verkligen hennes klänning, det är så jävla fint. Ja. Åh, fixar den. Åh. This is a very kind gesture, Alicent. Very kind. Come. The hand, Your Grace. Your Grace, I've called the small council to an emergency session. Why? I think it best you hear it directly. Very well. Vad händer nu då? Massa märken som kom in och stör. Helt. Jag vill ta över kungariket. Ingen annan. Nej. Skorkidosa sedriso droman tomepse uliroti riladix. Daridaros daimon sikia sida seglivseus. Damon. The prince left a missive which I believe might explain. Okay. Hans kung eller Ja. Damon är bror till kungen. Ja, det är. Han gillar inte honom så. Nej. To announce that he is to take a second wife in the tradition of old Valyria. She is to assume the title Lady Missaria of Dragonstone. Her grace is with child and is to have a dragon's egg placed in the babe's cradle.
been the custom of House Targaryen. The prince has invited you to his wedding, Your Grace. It is in 2 days' time. God's been good. Who is Lady Missaria? We believe Daemon's whore. This is nothing less than sedition. I strongly agree, sir. My brother wishes to provoke me. To answer it, to give him what he wants. The realm is watching, Your Grace. What would you have me do? Send him to the wall? Perhaps I could put his head on a spike. Daemon has seized the Dragonstone and has surrounded himself. Ja, tekniskt sett tycker jag synd att han inte tyvärr... Scorio Dromon Daemon Leitas. Uh-oh. Dromon hidrotso iles darilaros. Darilaro belo matsumbile iderete enkono. Assemble a detachment, Otto. I will go to Dragonstone and drag Daemon back to face justice myself. My apologies, Your Grace, but I can't. Alltså, man såg redan att Daemon skulle vara väldigt en ond person i början så här, så att låta honom leva är väldigt stort misstag också. Även om det är hans bror såklart, men det är så här. Ja. Men du ser vad som händer. Ja. Även om det är en familj så här, så just den här tiden så måste man väldigt noga beslut som ju kan förändra allting. Ja. För nu lyckas ta ägg. Och nu kommer man förmodligen också kriga och erövra allt. Om hans plan är rätt. Why do you destroy yourself? Will you see the king tonight? If you wish it. Good day, Sir Kristen. My lady, I've assembled 20 of your best household guards, my lord hand. Sahara will also join us. Please look after the house, Sir Kristen. Båt! Nej, skepp! Det är inte någon båt! Det är samma kategori i samma tema. Jo, men det är ju i ett helt annat byggnad utifrån det talet så här. Men man kallar inte alls det båten den tiden man säger så. Det är skepp. Så här. Väldigt dimmigt. Ja. Very nice view with the camera angle right there. Welcome to Dragonstone, Otto. Your occupation of this island is at an end. You're to relinquish the dragon's egg, disband your army, banish your whore. Dragonstone by order of His Grace King Besök. Where is the king? I don't see him. His Grace would never lower himself to entertain such a mummer's farce. Sir Crispin, wasn't it? Sir Kristen Cole, my prince. Ah, yes, apologies. I couldn't recall. Perhaps my prince recalls when I knocked him off his horse. Jag tycker. You so desperate? Du kanske kommer ihåg mer märker som jag fäller ner i din hästsadel. Simply keeping with the traditions of my house, the same as my brother did for his heir. Those traditions are for the true-born children of royalty, not for bastards fathered on a common whore.
Lady Missari is to be my wife. This is an abomination. With every breath you soil your name, your house, and your brother's reign. Our love does not know titles and traditions. And what of you, men of the City Watch? Aiding the prince in his treason? The king made me their commander. They are loyal to me. You've come for the egg. Here it is. Are you mad? You've never survived this. Well, happily, neither would you. To choose violence here is to declare war against your king. Wonderful. Even if it ends in the death of your unborn child and its mother. Oj. All of you, sheathe the fucking steel. Det är nackdelen när man har en drake. Ja. För även om draken är så jävla kraftfull kan flyga upp så. Uh-oh. Där kommer hon också. Och rädda. Man behövde henne fan, hon ligger lite i gris annars. She's here! Förutom med nästa drake lite mindre så. Inte du Pippi så. Pippi mot en stor Pippi. What are you doing here, princess? Preventing bloodshed. Sir Kristen, please escort the princess to safety. Take care not to startle Syrax, my lords. She's rather protective of me. Kepa nocha inazet ritoro, darira roso prostas, kesu ugleisa, luon zombazmia nufon isa, kepus? Yes, la voce euro taor. Vedroso dari ohi ikida. Indrarion orion taor. Tubi moneri, Nike de Niklas. Aprasiri ziriemo. Treptan li taor. Sekedjesut nuchon vronkron, dromon laudigon ao belditas. Pipots altres homi mazun pilo vule, konir nuhoruho suttailan. Sekelet. Vasilari tubi. Ja, det håller inte hon med. Hon var just vad de sa. Right here. Va? Ja. Nej. The object of your ire. The reason that you were disinherited. If you wish to be restored as heir, you'll need to kill me. So do it. And be done with all this bother. Jag vet inte, han gör det bara för det. Fasiken. Ja, då... Det är hans egna kusin. Eller sin brors dotter. Farbror till... Ja. Ja, där hängde han på att han kan inte göra så. Det är vad jag kallar för en riktig prinsessa. Som klarar sig bättre än kungen. Order. Och utan att göra ett blodbad. Det kunde vara ett stort blodbad här. Ja. Men den stora draken och henne själv. När hon själv sa själv att
För att du ska kunna ta över riket så måste han döda henne. Och det skulle han aldrig kunna göra i sitt eget liv. Så vill inte han ha ett annat plan jag tänker efter. Ja. För jag tror inte det är över det. Nej. Something's weird is going. Ja, hon håller inte med att han skulle göra hennes på till få ett barn till. You announced that we were to be wed? On the morrow. And that I was with child. Your child. Perhaps when we are wed we can make that true. I ensured long ago that I would never be threatened by childbirth. Good. Children can be such irritating creatures. You swore to protect me, Demon. Dragonstone is quite secure. Until the king decides to reclaim his ancestral seat. His men might not put the prince's head on a spike, but what would they do with the commoner he claims he's taken to wife and made with child? No one will harm you. I have been sold this property more times than I care to count. Beginning in a homeland I can no longer recall. Most of my years have been spent living in terror. You're safe with me, I swear it. You are Targaryen. You can afford to play your stupid games with the king, but I cannot. I didn't come into your service wanting gold, or power, or station. I came to you to be liberated. Liberated? From what? Fear. Mhm. Även om jag är glad att det inte blir en blodbad så tycker jag lite synd också. Skulle gärna vilja se lite strider också, men på ett sätt. Mer. Ja, men det... Men samtidigt så skulle det handla om att de döda henne, för det skulle bara... Ja. Men nu är det Game of Thrones så kan det hända så. Ja. Om du inte vet just det. Va? Game of Thrones så kan det hända så, du vet. Ja. För jag vet inte om du vet. Ja. Nej, men det menar alltså för att du kan aldrig vara säker på vem du dödar. De flesta fantasy tv-serier, man har alltid kvar sin huvudkaraktär hela tiden. Det har alltid varit så de flesta gånger. Man dödar aldrig nästan huvudkaraktär. Till exempel, man dödar aldrig gåsmamma, hon som är huvudkaraktär. Men här vågar de verkligen göra det. Ja. För det spränger, och det är det som jag gillar Game of Thrones, så man kan aldrig vara säker. Så att... Lena Valarian. Lord Corlys is your master of ships. And she is the eldest daughter of the wealthiest house in the realm. She comes from unimpeachable Valyrian stock, and she has Targaryen blood. What's to mislike? She is 12. She will I never asked Ja, jag tänkte säga också det. As king, you have a claim on all things. Even those you don't want. Marriage is not an obligation you can put off for long. What if I was to reject Lord Corlys' proposal? Ja, som kung så får man inte heller så mycket mat. Även om man tror det nästan. Direct line to the Iron Throne was Ja, satisfied. men det är regel där med. Ja, oavsett vad du vill inte gifta, du måste gifta dig och skaffa barn. Jag skulle säga också vår kung. Om vår kung inte vill ha barn, det finns det bryta. Man måste ha barn. De ska ta över det så här. Who is he to act to me? No one. Driftmark makes for a better ally than it does an enemy. The sea snake has made a calculated breach. Fair play for a man of his position. If you truly want my unencumbered opinion... I do. You should wed Lena Valarian, your grace. Sate Lord Corlys and fix him at your... Ja, åtminstone väl tills han är 18 år åtminstone, tycker jag. Även om du är typ 50 eller så här, du ska gifta en 18-åring. Your Grace, the princess has returned from Dragonstone. Dragonstone? Ja,
Hon vill bevisa att hon kan vara med i strids. Det var ingenting som pappa accepterade, kan jag tänka mig. Nej. Det skulle vara mer blodbad om inte hon var där. Your Grace. Vad tänkte du? Nej. You disobeyed me. You fled King's Landing without a word. And you acted without the crown's leave. You are my only heir. You could have been killed. Sant. Det är farligt du. May I sit? För då hon som arving, då såklart kommer Demon ta över. Ja. Enkelt. Went to Dragonstone. And retrieve the egg without bloodshed. A feat I'm not sure Sir Otto could have accomplished alone. Yes, well. I sometimes forget how alike you both were. Your mother's absence is a wound that will never heal. Without her, the Red Keeper's lost a warmth that I dare say it will never recover. It pleases me to hear you say this. To know that I'm not alone in my grief. I wish I had known better what to say to you in the aftermath. I struggled to realize that my daughter had so quickly become a woman grown. But I know she understands what is now expected of me. The king must take a new wife. I could never replace your mother. No more than I intend to replace you as heir. But you are my only heir, and our line is vulnerable, too easily ended. And by marrying again, I may begin to ensure that we are better defended. Against whom? Whomever may dare to challenge us. Mm-hmm. I do not wish to make us estranged. You are the king, and so your first duty is to the realm. Jajamän. Mother would have understood this. Just as I do. Sol och fint. Moln. Och molnigt, ja. Ja, jag skulle oroa om det fanns alls någon moln. Ja, ibland är det. Jo, jag vet, men ibland är det så här väldigt farligt när det inte alls kommer moln. Mm. Ja, ska man bestämma sig gifta en 12-åring? Det låter väl rimligt faktiskt. Good morrow, my lords. I have decided to take a new wife. I intend to marry. The Lady Alicent Hightower. Before Spring's End. Ooh. This is an absurdity. My house is Valerian, the greatest power in the realm.
And I am your king. Ja, fick inte den ville, men... Jag tänkte säga, jag blev lite förvånad, men jag tänkte säga... Rhaenyra. Hon själv blir besviken. Ja. Ja, Marcus. Det är rätt beslut. Ja, det är... Ja, det fick jag hålla med. As for Larian's origins, reach back to old Valyria. Jag vet, det är... Gifta sig med de som är mäktigare för att få familjen ännu starkare tillsammans. Eller gifta den du verkligen är intresserad. Typ, för han hade lite så här typ kärlek, lite så här typiskt ånga mellan henne och så, även fast hon är lite yngre än honom såklart, men det är så här, ja. Men hellre det än 12-åring. Ja. Men nu räknar vi inte samma ålder, det spelar ingen roll om vi gifter sig med en 10-åring Nej. Eller en 6-åring. Nej, det är det. So I went out and seized it. Unlike every other lord of the realm, I can say that I built my house's high seat with the strength of mine own back. I've always thought of you and I as having been made from the same cloth. Vem är han pratar med egentligen? Ooh! I wasn't aware you had a king for a brother. We're both men who have had to cut our own way through the world. We've been passed over too often. Did you call me to Driftmark to remind me of my low standing, Lord Corlys, or was there some other reason? You've heard of the troubles in the Stepstones? Det vi startar. Prince is leaving Westerosi sailors to the crabs. I have been petitioning the king to send my navy into the territory, but he's denied me. No, it was never my brother's strongest trade. What? Being king. The Crab Feeder is backed by powerful entities within the Free Cities who wish to see Westeros weakened. And the king's failures have allowed him to accumulate strength. If those shipping lanes fall, my house will be crippled. I will not have Driftmark beggared while our king... Han är inte tyvärr i goda sidan heller. Det som han vill väga för sitt hus. Brinner lite på något sätt. Eller som hans Daemons bror inte vill gifta sig med hans dotter. Då blir han irriterad såklart. Waiting in the Stepstones is a chance for you to prove your worth to any who might yet doubt it. We are the realm's second sons, Daemon. Our worth is not given. It must be made. Ja, Mark, de måste skapa kontroversiella. Annars händer det aldrig. Aj. Who is that? Oh! Jag tycker det är Marcus. Jag tycker det blir mer och mer man kommer i, när man mer och mer ser så blir det bättre och bättre. Ändå en väldigt svår serie och de inte har sett det här innan eller vad konceptet innan. Och då är det svårt att komma in också, jag tycker. Och jag tycker det var lite hattigt på vissa delar och sen vissa tycker jag i alla fall och saker. Men det är en bra serie i alla fall. Man kommer in i mer och mer. Så att, ja. Du då? Very interesting episode now that we know that
the other Targaryen family. Well, it is the. I'm not really good at following in the, we call it, the trend or the family, all of it. I have to watch more and do some research from this. But overall, I think it was very nice to see Rhaenyra doing her part of it and saving to not do a bloods bath. And yeah, the episode was very interesting, and I just have to research a little bit more about his family. But of course, he's mad that his king chose not to marry his daughter. I think it was, yes, daughter that was 12, to have both of their families. But it looked like that he did plan it, but not plan it from that angle. I just have to watch it more and understand more from this episode. But overall, it was a very nice environment and very nice scenery, and CGI was okay for me. So looking forward to episode 3. Eller inte? Ja.